Hej allihopa, nu har vi lämnat storstan bakom oss. Look at this place. Så fint. Kom Dylan. Hej. Sitter du alltid där? Ja. Jenny James flyttar till vår lilla by. Otroligt liksom att vi har Mello-gänget här hos oss. Hallå, kolla. Varför hänger han med Mia? Glor alla i den här stan, eller? Ja, i alla fall när det kommer en snygg kille till byn. För du tycker jag är snygg, alltså. Jag tycker ni är så himla söta ihop. Mamma, sluta. Det kommer nya avsnitt av Du och jag varje tisdag och torsdag på SVT Barn.